Tjena! My mama don't like you and she likes everyone. Förlåt, alltså jag har varit så inaktiv, men jag känner verkligen att jag behövde lite semester för att jag har varit så stressad och sånt. Så nu är jag redo att börja köra på riktigt igen. Så idag tänkte jag att jag ska testa amerikanskt godis. Och jag har fått ett stort paket här skickat till mig från USA godis. Det här är inte i samarbete med dem. Jag bara säger det, det här är inte i samarbete med dem. Jag har inte fått det här godiset för att göra en video om det. Jag fick det här godiset för att de tyckte jag förtjänade det. Jag har redan gjort en del ett av det här tillsammans med Ben Mitkus. Och om ni inte har sett den videon så kan ni se den här. Längst ner i beskrivningen. Så jag tänkte att vi kan typ börja direkt. Jag känner igen smaken. Första vi får i den här påsen är Funyuns står det. Flaming Hot Onion Flavored Rings. Två problem. Jag tycker inte om jag tycker inte om lökar. Okej, det var ett problem. Men vi prövar. Sen har vi min kameraman Petter här. Han ska också få smaka lite. Det luktar gott. De ser... Oj. De ser farliga ut, helt ärligt. Fan vad äckligt. Jag tycker inte om lök. Nej. De var starka dock. Man känner sig... Åh, jävlar! Jävlar, vad fan är det de här? Fuck. Nice. Ja, alltså jag driver inte, smaka. Jävlar. Men vänta, det kommer att efterhand alltså. Jävlar, det börjar brinna. Det börjar byggas upp. Det kommer inifrån. Du känner det nu? Starkhet från de här en 7 av mig. Smak får de en 2 av mig faktiskt. Det var inte nice. Jag tyckte inte de var goda alls. Nästa grej vi har är Snowballs. Ser jävligt onyttigt ut. Känner du? Du känner nu, eller hur? Jag känner. Oh my god. Snowballs, coconut. Jag kan inte ens prata utan att det är ont. Snowballs, coconut and marshmallow covered chocolate cake filling with creamy filling. Jag tänkte vi köra igång direkt, men så här skitmjuka och skitäckliga så här. Jävlar vad ont det gör. Satan. Glad midsommar på er förresten, fan. Alright. Jag ser inte så gott ut. Men jag smakar. Vart fan ska man börja alltså? Jag känner insidan. Var fan kom det röda ifrån? Oha! Min mun är röd av de där ringarna. Det var inte helt fel alltså. De var nice. Får jag smaka. De var nice faktiskt. De var nice. Och mig. De där får en stabil 7 av mig faktiskt. 7 av 10 från där mig. De var riktigt goda faktiskt. Vad tycker du? De var nice. Riktigt rik smak. Ja, skitsamma. Mamma får dammsuga sen. All right, nästa grej. Ska vi se här. Everlasting Gobstopper. Jawbreaking, aha. Det är ju alltså tuggummin, eller? All right. Jawbreaker, det låter inte så jävla snällt. Så här ser de ut då alltså. Massa kulor. Vi kör en. Sin färg. Vi kör en... Vad vill du ha för färg? Jag tar röd. Blå. Jävlar, killen tar 2 stycken. Då måste jag också ta 2. Jag tar en grön också. Det är någon slags tuggummin då, alltså vi kör. Åh, jävlar! Jävlar vad hårda de var! Man fick verkligen inte ta i dem där. Smaken dock fann inte riktigt mig i baken. Så av mig, den här får en Gobstopper får av mig. Det får en 3 av mig faktiskt. Tyckte du om dem? Tuggummi. Det var typ så här, men det var ändå så här inte tuggummi, det var så här B-tuggummi. Det var så här riktigt onajs tuggummi. Man köper så här, man ångrar att man stoppar in dem i munnen liksom. Är inte det där. Det här är nog japanskt. Pocky.
Strawberry flavor. Pocky. Det här var japanskt. Nej, jag skiter i att testa det japanska. Vi gör så här. Om ni vill se en video där jag testar japanskt godis, lämna en like på den här videon. All right. Här har vi någonting mer från USA. Det här har faktiskt hört talas om. Beef jerky. Det är köttbitar. Torkat. Där är beef jerky peppered. Och ska jag helt ärligt så tror jag att det här är riktigt nice. För du har ju hört talas om det här. Mm. Jag tror att de är nice faktiskt. Jag vet inte fan. De luktar verkligen ölkorv. Tycker du om ölkorv? Yes. Ölkorv är skitäckligt. Det är godis. Var fan kom det här ifrån då? Va? Ni prövar. Vi tar en bit här. This is... The fuck? Ska du ha en eller? All right, jag kör. Åh jävlar vad segt han var. Jävlar vad segt. Det är som... Nej. Fan vad jag trodde jag skulle vara godare. Nej. Fuck det där, tyckte du om dem? Alltså det är gott men det är inte... Tyckte det var gott? Men det är inte det godis alltså. Det var riktigt onajs. Det var riktigt onajs. Vad fan fick jag det där för? Onajs. All right. Petter, du får välja någonting som helst idag. Choose wisely, son. Mike and Ike. What the fuck är det för namn? Patriotic mix. All right. Cherry pie, blueberry, cobbler, vanilla ice cream. All right. Den här är även glutenfri. Free och fat free. All right, men vi testar. Fan, får man upp den här alltså? Alltså det här ser verkligen ut som... Jag vet inte om ni har sett filmen The Matrix. Han får ta ett val, om han vill ha ett rött pill eller ett blått piller. Så det... Och det här är liksom röda, vita och blåa. Cherry pie, vanilla ice cream och blueberry cobbler. Jag ska köra cherry pie. Jag tar en cherry pie helt enkelt. Körsbärspaj. Mm. Jag prövar en blueberry också. Mm, oh my god. Mm, åh. Knas. Jag ser nu. Jag glömde ge de här betygen. Den här får 1 av 10 av mig faktiskt. Åh jävlar. De här Mike and Ike, de var riktigt nice. Oh jävlar. Hallå. Mike and Ike var riktigt nice faktiskt. All right. Så den där var skitnice. Den där får 8 av mig faktiskt. All right, det sista vi ska göra nu är Toxic Waste. Jag har hört att de här är så äckligt sura. Jag har kvar massa godis här och jag tänker jag kan inte göra det nu. Om ni vill se när jag testar mer godis från Amerika, så lämna en like på den här videon så gör jag en till. Du tycker om surt va? Mm. Det är inte jag. Hazardously. Hur fan säger man det så här? Hazardly. Vad vill du ha för smak? Kör lemon. Då får du äpple. Då kör jag också äpple faktiskt. Vad är det här för smak? En röd. Black cherry. Körsbär. Nej, jag tar också äpple. All right, ska vi se. De känns små faktiskt. De ser inte sura ut för 5 öre. Right. Oh fuck. Oh. Jävlar. Oh. Åh, de här var jättesura. Och jag tappar känslan här uppe. Det är så här, åh. Ska du spotta ut? Det där var riktigt onajs. Men kolla, vi är så här. Vi ska be mamma komma och testa den. Ska vi se vad hon tycker. Mamma! Kom! Du ska få testa en godis. Du ska få testa en godis här. Hur fan har du lyckats inte stöka ner? Jag har inte stökat ner. All right, mamma. Nu ska vi testa en godis här. Vad är det här? Ja, men det är så här kött. Jag råkar spela ut det.
Jag torkar upp det sen. Vad är det för snusk då? Det är inte så... Det är äpple. Lite surt äpple. Det är säkert en jävla lurig grej. Nej! Det är surt äpple. Ja, då fan är det surt. Vänta. Den där får de mig såhär typ. Den där, jag ger den där 4 av 10 faktiskt. Den var såhär alldeles för surt för mig. Fan! Vänta, vänta, vänta! Fortsätt, fortsätt! Oh. 4 av 10? Ja. 0 av 10? Alltså jag tappade känslan här uppe. Mm. I gommen. Ja. Okej, okay, av mig får den där 4 av 10. Oh, vänta, du ska få testa en till grej. Den där får mig 4 av 10. Mamma ger den 0 av 10. Ja, äckligt. Vad får den av dig, Peter? 5 av 10. 5 av 10. Oh. All right. Sen ska vi smaka den här också. Vad är det för snusk då? Ta hela bara, det är lökring. Kör hela. Nähe. Kör hela. Men jag får väl göra som jag vill. Men fy fan. Direkt på surt. Ah! Men fy fan. Åh! Hot! Ah! Stäng dörren. All right, det där var allt för den här videon, men om ni vill se en till video där jag testar amerikansk godis eller japansk godis eller både och, så lämna en like på den här videon. Lämna också en kommentar med typ ett namn om ni skulle vilja se mig göra så här: testa godis med Tova, testa godis med Ben, testa godis med mamma. Ni fattar, skriv ett namn eller någonting, eller om ni vill att jag ska testa det själv. Så lämna en like, lämna en kommentar och glöm såklart inte att prenumerera. Hej hopp! Gör vi snabbt.